egentligen? Alltså, förstår du? Ugglan Ulla är underbar. Hej, du har kommit till Göran Hedlund. Lämna ett meddelande efter pipet så ringer jag upp så fort jag kan. Ja, det är Martina igen. Varför svarar du inte i telefon? Jag behöver prata med dig. Aj! Förlåt. Jag skräms. Vad gör du? Jag ringer lite bara. Helt okej? Nej, jag tror faktiskt inte. Jag har aldrig sett mina föräldrar så arga och besvikna. Jag tror inte ens de vill prata med mig. Oh, Jamal. Men de kommer att ändra sig. Ja, kanske. Jo, men det var bra att du talade om sanningen för dem. Jag är stolt över dig. Tack, tack. Ska vi ta en kaffe? Jo, jag måste fixa en grej först. Men jag ringer dig sen, okej? Okej. Okej. Vi ses. Jag är en viss människa. Jag ger mig inte förrän jag fått svar på mina frågor. Göran! Vi måste prata. Varför svarar du inte när jag ringer? Ja, jag har väl haft mycket att göra. Men snälla, sluta med den där. Vad är det du inte berättar för mig? Varför vill du inte jag ska träffa min pappa? Det är för din egen skull, Martina. Och jag har faktiskt inte tid med det här. Vadå för min egen skull? Snälla, släpp det där nu. Varför? Därför att Konrad inte är den du tror. Jag är ledsen, men jag måste iväg nu. Men vad håller du på med? Vad jag håller på med? Fattar du inte att jag har ondat med min pappa i hela mitt liv? Jag flyttade till och med till den här kalla i skitlandet för att hitta honom. Men snälla Martina, du förstår... Håll käften och lyssna på mig. Sen jag kom hit har jag letat efter min pappa nästan dygnet runt. Fattar du inte hur jag mår? Jag är desperat. Jag kan inte gå vidare med mitt liv om jag inte får veta sanningen om honom. Det är det som jag håller på med. Så vem fan är du och kommer att bestämma vad jag ska få veta och inte? När jag och Konrad var unga så var vi inga bra människor. Okej. Okay. Ja, vi begick brott. Vi lurade folk på pengar. Gjorde ni? Ja. Och Konrad var väldigt duktig på det. Min pappa? Ja. Konrad var charmig och såg bra ut. Så vi valde ut rika tjejer som Konrad låtsades bli kär i. Han lurar tjejen och lånar ut pengar. Så ni var alltså kriminella? Ja, det var vi. Jag skötte planeringen och ekonomin och Konrad lurar tjejerna. Fy fan, vilka jävla svin. Så min mamma var bara... En tjej som vi ville lura, ja. Men vi lyckades aldrig. Hon förstod vad vi höll på med. Men allt det där var länge sedan. Vi åkte fast till slut och satt i fängelse. Sen slutade vi med dumheterna. Jag blev lärare och Konrad skaffade sig familj. En fru och två barn. Och bytte efternamn. Jag vet inte vad jag ska säga. Ibland är det bra att bara en viss. Men det är inte alltid man får de svar som man vill ha. Det verkar som att alla har problem. Ylva tror att en psykolog kan hjälpa henne. Okej, Ylva.
När du sökte hit så berättade du att du är stressad. Mm. Att du inte hinner med allt och att du mår dåligt. Mm, precis. Mm. Kan det vara så att du har lite höga krav på dig själv? Ylva? Jo, men jag måste ju hjälpa mina elever med det de behöver. Ja, men... Men till exempel Karim är rädd för att gå till tandläkaren och då måste ju jag följa med honom dit. Och Nadimas dotter har dansuppvisning som jag har lovat att gå på. Och sen har jag jättemycket på jobbet just nu som jag är ansvarig för. Sen är det en kollega som har anmält mig till rektorn fast jag inte har gjort något fel. Och hon... Ylva, inte nu. Nej, okej, jag vet. Men jag måste ta det här. Nej, inte nu. Hej, Feroz. Hur gick det? Ja. Absolut. Ja, självklart. Rosén? Hallå? Är det någon där? Hallå?